På onsdag kanske. Jag ska vara på måndag. Måndag morgon. Du har hela helgen på dig. Jag har hela helgen på dig. Vad sa du? Vad sa du? Men vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Har du problem? Har jag problem? Snälla Åke. Det var snälla Åke.